YouTube vänner, det är torsdag och det är dags för en ny video. Live betting spectate står på schemat i rad. Det blev en underhållande fight. Hur allt detta fungerar finns min förra video som jag la upp den 20 januari. Länken till denna video finns i beskrivningen. Tycker du att det här verkar kul? Vill du vara med och betta? Ja, då gör du som så här att du går in på Twitch, söker på Kimpo Limpo och så lägger du en follow så blir jag superglad. Men nu rullar vi igång videon med min jingle, men också reklamjingeln för mitt samarbete med TomTheQueen96bet.com. Du hittar oss i världens alla streams. Och ner, jag får inte göra ett fucking shit! Ni kissar, ni tittar. Ni lyssnar. Ni ser allt. Gör så som många andra redan gör. Bli medlem idag och tvätta dina nal. Gå med i TomTheQueen96bet.com. Vad väntar du på? Runkbade ingår. Matt och Rabatto bettar 100 på att jag och Tom vinner. Det är vågat odds. Vi säger att det är 25 000 gånger pengarna där. Då är du första vinnaren, Matti, om vi vinner den här matchen. Men det kommer vi inte. Jag ska regga hans minus 100 direkt, eller? Yep. Ja, men glöm inte medlemsavgiften där på 50 som du gav Sandy. Nej. Minus 150. Abs. Men jag droppar ner och dör bara. Amen. Amen. I believe I can fly. Woo! Nej, jag har ju gulagen kvar. Ja, men det är bara att dö i gulagen. Just det. Åh, det hade varit så kul att späcka JB's. Are you streaming on YouTube, JB's? JB's, you streaming on YouTube? Hey! Hey, boy! Fist only. Oh, let's go. Dåliga folk är i gulag idag. Okej, då är det Aiden. Aiden squad. Jajamän, han har två kills, men det är från gulag. Gamis. Eller Gamis. Gamis. Vad har han för kills då? Han har också två. 23,69 gånger pengarna. Jajamän. Där börjar vi. Place your bets om ni tror att de här kommer att vinna. Det är 23,69 gånger pengarna. De kommer. Oddset kan gå upp, oddset kan gå ner. Det finns inga garantier på absolut ingenting. De vinner 100% säger Elvis. Ja, då är det läge att betta ett kanalpoäng. Oh, wow! Första challenge! Aiden, kom igen! Ska vi se, han behöver plejta. Aiden plejtar. Han får plejta. Wow. Elvis löser in 150 på att de här vinner till 23,69 gånger pengarna. Jajamän. Det är klart. Det är reggat. Love it. Jajamän. Wow! Okej, okay, Aiden is done. Vi får se här. Gamis är ute. Ska vi se. Men. Har vi gulag? Nej. Det är muta. Muta. Ja, där förlorade du poängen där, tyvärr. Men muta squad, det här känns som matchfixning för att han heter muta. Vad vill du ha för första odds här, Tom? 28,69 gånger pengarna. Vi har muta på två kills. Och så har vi draken! Har vi en liten svennebanan här, tror jag. Svennebanan squad. Draken har två kills också. Så det känns ändå som att 28,69 gånger pengarna är rimligt. Ja, Elvis, han lägger det till bet här. 28,69 gånger pengarna. Ja. 50 kanalpoäng lägger han. Han bettar på Elvis. Love it. Ja, men det absolut tycker jag man ska. Det är bra. You never know. 50 gånger 28. Det är ändå rätt mycket. Vi har tre kills på muta nu. Jag missade. Jag trodde det var en bot. Men nej, det var en till. What the fuck? Ja, Elvis tror på muta. Han skriver, kom igen muta. Ja, men jag hejar på muta också för din skull. Det är ändå 50. Och så är det gånger 28,69. Gånger kanalpoängen. Oh! Oj. Ja, han har inte aimbot. Ah, där är crack. Oh, han är down. Draken. Oh, det är bottar! Bottar kommer att fragdealar, eller?
Kommer du ha bett varje stream? Nej Elvis, jag kommer bara ha bett när jag och Tom spectator. Jag tycker att vi börjar sänka oddset nämligen, för det ser lovande ut för de här. Ja, men det är ändå 40 squads kvar alltså. Oj, han downar den! Som jag sa, det börjar se riktigt långt ut. Place your bets, för snart sänker jag i alla fall. Ja. 5 kills på muta. Tar en liten snabb killcheck på draken här också. Har han fortsatt 2? Nej, han är uppe på 4! Han är uppe på 4, draken! Totalt 9 kills då, har båda. Ja. Tillsammans. Så det, ja, men och det halva lobbyn kvar också. Nej, men vi kör lite sänkning. Vad vill du ha fått, Tom? Från 28 ner till... Vi vill ha 24 faktiskt. 24,69 gånger pengarna. Du har ju fortfarande placerat 50 på 28,69 gånger pengarna, Elvis. Så det är redan reggat, så du behöver inte vara orolig. Sandy löser in 200 på 24,69. Det är när det reggas, Sandy. Jag vet att du kanske ville ha den på 28, men det kommer vara till 24,69 gånger pengarna. Sandy löser in 200 kanalpoäng, Tom. Ja, det är reggat och klart. Det är reggish. Vi hör folk. Nej, det är inte minus. Det är ändå bra. Draken blev beskjuten, tror jag, bakifrån. Rätt in i pröten. Men 24,69 gånger pengarna är riktigt bra, Sandy. Det är fortfarande bra odds. Det är bra odds. Oj! Åh! Akimbo! Got fucked! Muta! Vi ser du för draken då? Fan, ska vi ta den andra spelaren här? Åh! Jajamän! Åh! Nej, det är bot! Det var en bot! Men det där är ingen bot! Ja, men draken, han lootar på här. Han har gött med cash. 12 000 och muta har ju 14k. Åh! Det var en bot! Oj! Ja, okej. Alltså de här jävla bottarna, helt jävla OP. Så fort han öppnade så bara brrr. Det kommer hända igen nu. Åh, oh, det där var en squad. Det är ju Evin som är på stronghållet. Åh, draken is down. Draken is död. God damn it. Muta. Han verkar inte riktigt ha koll. Han verkar inte riktigt ha koll på att att sin polare draken är död. Han är död. Han har inte ens gulag. Så han måste hitta en buy här nu. Han vet ju att han har 2 personer under sig förhoppningsvis om draken har kommunicerat det till muta. Åh, de har precis känt. Det är därför han hoppar ner. Absolutely love it. Men, då gör vi så här, Tom. Vi får faktiskt... Oh, wow. Ska vi säga, wow. Nej. Nej, det verkar inte så. Ingen gulag. Sorry Elvis och sorry Sandy. Det är minus på den. Det går snabbt här i Warzone. Vi kallar det här för mästersquad. Är de mästarna? De här har 7 kills på mäster. Och hans kompis Luti har så mycket som 5 kills. Ja. Vi behåller bettet kills. Som är 24 gånger pengarna. 24,69 gånger pengarna. Jag trodde på muta, men jag tror att han var lite för ivrig. På att snipera en spelare långt bort åt helvete istället för att hjälpa sin polare som hade 2 pers på sig. Han skrek säkert På mig! Men han skiter det. I know the feeling, draken. Elvis, han löser in 50 riksdaler i form av kanalpoäng till 24 gånger pengarna. Eller 24,69. Spectate med livebet. Oh! Oj, han har folk där. Whoop-a-doop, mäster. Oh, bra placerat! Jabba-dabba-do! Det är sjukt att han inte... Oh! Aj. Men vi har Luti kvar. Men vi höjer nu till 33. En liten fråga. Om Elvis skulle lägga ett bud till nu, får han det eller är det bara ett bett som gäller? Jag tycker man får lägga igen. Nej, men fråga. Ja. Jo, men absolut. Man får betta hur mycket som helst. Så länge du har kanalpoängen. Och inte spela för mycket. Vi vill inte utveckla ett spelmissbruk här. Bara på denna kanal får man gärna ha spelmissbruk. Ja, det är ett så kallat jobbigt läge. Och gasen kommer ju börja röra på sig här nu. Spännande. Otroligt spännande. Oj. Åh, han får en träff! Åh, nej, han är down! Wow. Ja, ledsen Elvis. Där rök de 50. Igen, och så har vi 2 kills på Krypton Kai. Vi kallar det för Kai-skåden. Och vad har vi för kills på hans kompis Crack? Crack Mayer. 1 kill. Ja, det här känns ju inte riktigt som Demons! Oj.
God damn it. Krypton Kai, han vill utmana. What the fuck? Hur kan han ha två kills? Han är ju sjukt bra med Kimbo Limpo. Men vi behöver ha lite live odds här då. Vi sätter en första som är 36. Kan inte lägga några bets. Allt är slutsålt. Aj, Sandy. Malto har du taktik här. Man inväntar vinnarna innan bettet kommer. Mm. Ja. Mm. Sitter han med sin lilla... vad heter det? Excel-ark. Oj, sniper. Sniper till höger på Kai. Ja, ja, men det där gills. Det är ju kanalpoäng. Sandy löser in 100 på Kai-skåden. 36,69 gånger pengarna. Kai, du simmar ur bild! Det är fortfarande på toppen. Åh, det är cool! Ja, Kai, du borde joina Crack. Du borde joina Crack. Ah, det här är inte bra, det här är inte bra. Kai är down och Crack är ganska långt ifrån. Och han har ingen self-res heller. Vi öppnar, eller vi höjer live-oddsen nu. Vi höjer det till 49. Jajamän, 49. Sandy skriver, jag gillar att vaska. Ja, men man vet aldrig. Hopp! Crack är redo. Crack är redo. Nej, han är AFK! Är han AFK eller? Eller vad gör han? Märker han inte att en mortar är rakt på honom? Han blir inte träffad. What the fuck? Han vad i helvete? Du kommer ju dö, vännen. Ja. Ja, sorry Sandy. Då har vi 23. 23,69 gånger pengarna. Knallpoängen. Läggmatch skriver Sandy. Nej. Han var nog lite AFK. Han kanske behövde springa på toa lite snabbt och hoppades på att han inte skulle dö. Reiner Alkis. Ja, jag håller med. Matto. Mycket bra. Mycket bra namn. Ja. Men med tanke på AFK så Sandy förlorar 50 den här gången. Förlorar han 50? Vi han la 100. Jag tänker han var AFK. Vi är lite schyssta mot Sandy nu. Ja, det är helt upp till dig. Helt upp till dig, Tom. Ja. Så det är minus 550 på Sandy. Minus 550. Reiner, du har lite problem nu. Jag tror att Reiner kommer dö. Place your bets, people! Place your bets! Jag tycker fan vi höjer, för det där är ett jobbigt läge. 27, eller? Ja, det låter rimligt. 27! Där försvann det. Han vet så ändra till. Lark squad tar vi. Lark heter de. Det är 769 gånger pengarna. Vi kommer köra snabba live odds uppdateringar här nu. Mattor och Mattor slänger in 250 till 769 gånger pengarna. Ja, ja. Elvis lägger in 50 till 769 gånger pengarna. Och de har folk jobbat på sig. Ja, vi får se. Hur kommer det här sluta? Hur kommer det här sluta? Mattor lägger in ytterligare 200. Ja. Och sen det lägger in 100. Aj, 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 aj! Kom här nu! Nej! Han har self-res! Han har self-res! Han har self-res! Oj, oj. Han har self-res! Oh, well. Matto lägger ytterligare 150. Ah! Där försvann otroligt mycket kanalpoäng, kan jag säga. För vi har Crazy Peach! Vi hann inte ens lägga där. Tyvärr, boys. Nej. Det blir otroligt minus för er alla. Nej, jävligt tråkigt, grabbar. Jävligt tråkigt. Jag hejade på er och jag hejade på den spåden. Jag tyckte att de förtjänade att vinna och jag tyckte ni förtjänade att få lite plus. Matte skriver, jag har ghost pepper nudlar resten av månaden för mig. Love it. Dumman och kardemumma. Matte rabatta i minus 750. Sandy minus 650. Elvis minus 350. Mm. Mm. Jajamän. Ingen på plus. Det här är ju fantastiskt.